Alltså, vad i helvete var det som hände? Ja, visst har jag fått AIDS nu. Eller organen håller på att slå och klappa ihop i kroppen. Nej, Leif. Det verkar som att du fått i en sjuhelsikes massa chili helt enkelt. Hade du mycket chili i maten, eller? Chili? Ja. Alltså, de jävlarna. Ja, de kan vara starka. Men hur som helst är det helt ofarligt såklart. Värst blir väl imorgon när du ska gå på toa. Jag kan skriva ut lite bedövningssalva till om du vill. Jaha, men alltså, men hur länge blir jag kvar här nu då? Nej, Leif, du ska hem nu. Jag behöver den här sängen. Men din bror och hans pojkvän sitter där ute och väntar. De kan säkert skjutsa hem dig. Ha det så gott nu, Leif. Hur mår du, Leif? Ja, jag lever. Men det är bara fan på året, sa de. Jag har fått i mig några extrema mängder av något nervgift. Shit. Jävlar. Men varför sitter du den där för? Ja, Billy, för att jag är förlamad. Det är så att nedre nervbanorna i kroppen har totalt slagits ut. Så att jag har ingen känsel i benen eller penis, anus, ingenting. Och det är oklart om jag ens kommer kunna gå igen. Eller ja, det kommer jag inte kunna göra. Men herregud, Leif. Alltså... Ja, det blir väl till att fixa personlig assistent och ledsagare nu. Men...